säger varmt välkomna till Studio LHCs nyhetsvep. Ett nytt inslag som vi kommer att köra på måndagar framöver och där vi kommer att kolla in närmare på de lagen som vi i vanliga fall inte hårdbevakar. Så i det här sammanhanget så kommer vi främst att prata om J20, D20 och J18. Och vi börjar med J20 som närmast kommer ifrån en helg bestående av 2 vinster. Man inledde starkt på lördagen genom att besegra Rögle med 5-0 och där Mateusz Jurowski visade vägen med 2 mål och där målvakten Carl Lidö återigen höll nollan och stod för 31 räddningar. Man följde upp det här på söndagen genom att besegra Frölunda med 5-1 och väl värt att notera därifrån är att Daniel Ljungman gjorde sitt 11:e mål för säsongen i J20 Nationell Södra. Målvakten Hugo Ollas stod för 27 räddningar och det visar att vi har 2 heta målvakter på J20. Om vi kollar deras kommande matcher så väntar nu i veckan Örebro hemma på onsdag, nedsläpp 19.00 i Stångebro ishall och vi rekommenderar att se matchen via svenskhockey.tv. Till helgen väntar så bortamatch mot Växjö på lördag, nedsläpp 14.00. Vi går vidare och pratar om D20 som hittills har spelat 2 matcher i damettan Södra. Man inledde i serien för 2 veckor sedan med att besegra Hovås på bortaplan med 10-1. Och ifrån den matchen så lyfter vi fram Emma Ren som gjorde 2 mål. Och det är extra imponerande med tanke på att Emma endast är 14 år gammal. Men gör redan avtryck på seniornivå. Helgen som var mötte man Trollhättefallens HC på bortaplan. Det blev förlust med 2-1 efter straffar. Sally Sjöstrand stod för LHCs mål. Och målvakten Ebba Svensson Träff gjorde en stark insats med 34 räddningar. Och för D20 väntar närmst hemmamatch mot Troja Ljungby på söndag 15.30 i Saab Arena. Och du ser matchen på svenskhockey.tv. J18 kommer närmast ifrån en vecka med 2 vinster. Först seger borta mot Mariestad med 9-2 där Fabian Wagner och Melvin Krause gjorde 2 mål vardera. Nu senast i helgen så mötte man Karlskrona hemma med 4-1 och där stod Rasmus Lejonhjelm, Filip Norberg, Valmon Johansson och återigen Melvin Krause för målen. Och för J18 väntar härnäst ett rivalmöte i Jönköping tisdag kväll 19.00 i Husqvarna Garden. Och sedan hemmamatch i Stångebro ishall på söndag mot Troja Ljungby. Och matcherna ses naturligtvis i svenskhockey.tv. Och det var det som vi hade att bjuda på från oss idag. Vi hoppas att ni ska uppskatta de här nyhetsuppdateringarna framöver. Tack så mycket för att ni har tittat.